Vet du vad en livscykel är för något? Jo, det beskriver en organisms utveckling och förändring genom hela livet. Från det att den föds tills den dör. Allt levande, som människor, djur och växter, genomgår en livscykel. I den här filmen ska vi titta närmare på växternas livscykel. Vi börjar med att undersöka det första steget i en växts livscykel, att ett frö gror. Sen får vi följa växterna vidare genom livscykeln. Den blir en planta som växer till sig, sprider sina frön som blir till nästa generation växt. Slutligen blir växten gammal, vissnar och dör.